Men vi har ett behov av att öka kapaciteten. Vi ser att redan idag har vi flaskhalsar som gör att transporterna inte fungerar i tillräcklig utsträckning. Och vi kan skapa mer tillväxt och vi kan skapa en bättre arbetsmarknadsregion. Så det här sammantaget gör att här finns stora behov av ytterligare satsningar. Vad skulle infrastruktursatsningar betyda för resten av Sverige och för omvärlden? Eftersom en väldigt stor andel av exporten och importen i Sverige går via Skåne och vi vet idag att vi är en flaskhals, så genom att bygga bort de flaskhalsarna skulle vi kunna få upp godsflödet ytterligare och vi skulle ha säkrare leveranser. Och det är klart att det är bra för tillväxten. Sen ytterligare så vet vi att vi är en region som växer snabbt. Vi behöver fler bostäder och infrastruktur i sig skapar bättre förutsättningar för fart på bostadsbyggandet. Så här finns många olika ingångar. Plus att vi skulle kunna bygga en starkare arbetsmarknadsregion om pendlingen fungerar bättre än idag.